Okej, nu är vi uppe i Glass Mountain och vi är på Ocean View Caravan Park. Och som namnet säger, Ocean View, ja, det är fantastiskt vackert här. Nedanför mig här kan man se fantastiskt fina området omkring här. Det här stället har stugor, de har husvagnar såklart för namnet och tält, allting. De har fina barbecue-ställen. Toaletter, dusch, allting. Stugorna är supermysiga. De har det mesta man kan tänka sig. Till och med du kan tvätta här om du känner för det. Det här stället är stressfritt, det är lugnt och det är mysigt. Det är väldigt nära till vattenfall. Du kan gå på zoo, Australian Zoo i närheten. Det ligger en liten stad runt omkring här. Så jag säger bara det, kom hit och ha en stressfri, lugn helg. Ha det bra!